Det är inte så jättemycket att säga just nu. Utan det brinner. Polisen håller avspärrningar och ser till så att räddningstjänsten kan få det utrymme de behöver. Kan du berätta om när ni fick in det här larmet och hur ni agerade efter det? Vi ska säga det fick vi in till oss klockan 15.04 får vi in det. Och då kör vi dit och ser till att spärra av så att räddningstjänsten kan få yta att arbeta på. Har ni några uppgifter i nuläget om någon kan befinna sig inne i den här villan? Det är det inte, nej. Det är inga i den här villan alltså? Det har ni konstaterat? Ja. Okej. Och hur fortsätter ert arbete på platsen just nu? Ja, för polisens del så är det inte jättemycket att göra just nu. Utan räddningstjänsten får se till att släcka den här branden. Kommer förmodligen ta några timmar. Sen så kommer det förmodligen ta några dagar innan polisens tekniker kan komma hit och göra en teknisk undersökning. Fram tills dess så kan vi prata med de som bor där såklart och höra om de har någon aning om hur branden har startat. Så sa alltså Kalle Persson vid polisen i syd om den här branden som just nu då pågår fortfarande i den här villan i Hyllinge i Åstorps kommun i Skåne. En villa som har blivit övertänd. Polisen fick in och räddningstjänsten fick in larmet strax efter klockan 3 nu på lördags eftermiddagen. Polis, ambulans och räddningstjänst åkte snabbt till platsen och där kunde man konstatera att villan var övertänd. Och nu fortsätter ju såklart arbetet med att försöka släcka branden. Polisen har spärrat av det här området och man har alltså konstaterat att ingen befann sig inne i den här villan när branden startade. Det är i alla fall de uppgifterna vi har från polisen just nu. Man går också ut och varnar allmänheten i området för rökutvecklingen. Räddningsledaren uppmanar boende i närheten att stanna inomhus och stänga fönster och ventilation. Så bor du i samhället, det handlar då alltså om Hyllinge i Åstorps kommun, så ska du gå in och hålla dig inomhus och stänga fönster och ventilation. Det här meddelar då räddningstjänsten som just nu jobbar med den här branden och försöka släcka den. De vill i nuläget inte säga någonting om spridningsrisken. Man jobbar ju såklart med fullt fokus på att försöka få kontroll över den. Vi fortsätter såklart att hålla er uppdaterade om den här branden både här och på Expressen.se. Vi är alldeles strax tillbaka.